Utvinna salt från saltlösning. Nu ska jag visa hur man gör. Frågeställning. Hur får man tillbaka saltet från saltvattnet? Det man behöver till att göra detta experimentet är... När man har alla saker ska man börja med att hälla vatten i glasskålen. Efter det ska man ta skeden och börja röra runt. Men när man rör runt så häller man i lite salt hela tiden. Efter det har du saltvatten. Hypotes 1. Koka lösningen. Resultat. Vattnet fångades och saltkristaller var kvar. Det gick. Hypotes 2. Avdunsta vattnet. Vi satte in våra glasskålar i dragskåpet i en vecka. Resultat. Saltkristaller kvar och vattnet är avdunstat. Det gick. Hypotes 3. Filtrera lösningen. Resultat. Lösningen var fortfarande salt och det gick inte. Så här blir resultatet. Koppling till omvärlden. Man använder tekniken till att framställa havssalt och flingsalt. Man tar jättestora mängder havssalt, sedan låter man solen avdunsta vattnet tills man bara har salt kvar.